Oss har idag stött på Sveriges bästa målvakt, Thomas Östlund. Är han elitseriens bästa också? Jag vill nog påstå det så här långt. Han har visat enorma kvaliteter och även i landskampen så har han varit mycket, mycket duktig. Vet du hur mycket han väger? Jag såg någon siffra på 100 kilo, ungefär dubbelt så mycket som mig. Dubbelt så mycket som dig? Nästan. Okej. Ni ska få träffa Thomas Östlund lite närmare. Agneta Sjödin har varit hos honom. Han är tung. Ja, han är faktiskt tyngst i elitserien. Thomas Osten Östlund, Djurgårdens och landslagets målvakt. Mitt målvaktsspel det bygger på aggressivitet. Att så jag vågar gå ut och utmana. Men annars så tror jag att mina ambitioner faller att ge ett lugnt intryck på banan. För att mina medspelare ska känna också att vi ska försöka utnyttja min storlek så mycket som möjligt och täcka av och göra nätet så lite som möjligt. Du svettas en hel del också, jag har hört. Hur många kilo går du ner? Ja, en jobbig match så kan jag nog gå ner en 4 kilo. Dricker eller 5 liter. Men det är normalt, låter helt otroligt. Det låter ju mycket, men samtidigt så väger jag ju ganska mycket och ganska stor. Så att i förhållande till det så tror jag inte att det är så farligt. Skriker du mycket? Ja, det gör jag. Det är ett sätt för mig att hålla igång. När du inte spelar hockey, vad gör du då? Då arbetar jag halvtid kan vi säga som försäkringsmäklare. Men är du med din familj nu då? Ja, familjen kanske inte tycker det. Det är klart, nu är det lite annorlunda. Nu fick vi barn här för 3 månader sedan. Så att det blir lite annorlunda och sen lite högre krav. Men jag vill inte släppa den här biten med arbetet för att en dag så tar hockeyn slut. Och för mig är det i fall väldigt viktigt att kunna ha något och sätta tänderna i den dagen. Jag vet att du äter en hel del. Vad äter du? Mat. Jag tog med en liten present här. Vänta lite. Gäng bananer kanske. Titta. Ja. Chiquitita. Min bästa sponsor. Yeah! Är han elitseriens bästa och kanske fulaste målvakt? Nej, jag tycker faktiskt inte att det finns någon som spelar riktigt så där fult. Det är faktiskt Micke Sundlöf i Brynäs lite värre faktiskt. På vilket sätt? Att han markerar sitt revir runt målet? Ja, han är väldigt aggressiv.